Getingar under 27. Åkafet säger man. Åkafet hittills. Så du åkafet. Jag har byggt ett höghus precis i... Här var inte lika mycket folk du. Nej. Lite lugnare, lite tystare. Skönt. Ja. Kolla Annabelle videohortensia med vita. Ja, fint. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Ja, känner jag vad det är för båtar alla? Det är Male, gjord på Orust. Den. Det är Bavaria. Tysk. Den här vet jag inte riktigt. Ser du det? Det står ju ingen namn på dem direkt. Det bara vet. Ja. Fantastisk miljö. Verkligen. Hur många miljoner en sån där båt kostar? Fick den här skolan upp och sätta sig igen. Ja, det var mysigt. Det är torget i Söderköping. Det var fint. Jättefint. Ska vi gå över där? Kan vi göra? Dit. Om någon tänker tack. Släppa förbi. Den här ån verkar vara väldigt trögflytande. Storgatan. En gammal fin gata. Är det någon som ligger där uppe? Det är någon konstverk. Ja. Oj, kolla här. Oj. Det är fisk där. Fisk? Mm. Se över stenen där. Massa små där. Oj.
Vilka gårdar, såg du det? Ja, jag såg det. Det var Söderköping, tror jag. Det var i Uppsala. Också åtminstone, för i Uppsala, jag vet. Ja, det var det också i och för sig. Det var rätt i. Kronor hektot. Hur mycket är ett hekto? Kanske bara är så här. Figurer kostar 20 kronor styck. Måste ha 40. Wow. Så här kan man då gå och leta och gräva liksom, om man vill ha någonting man saknar till sin helikopter eller så. Där borta ser ni ställplatsen där vi står. Fantastiskt ställe detta, Söderköping. Wow, säger jag bara. Vilken fin liten stad. Det kan vara ställplats också. Det blir 7 steg sluss idag vid Bergs. Det är 7 slussar. Det kommer ni få hänga med på. Det kommer bli så spännande. Ska du plocka blommor? Här hade vi Ölandsblommor som välter i bilen. Någon sätter vaser med vatten i när vi kör. Det är inte så smart när man bromsar. Nu ska ni få se hur jag har gjort här med min inte locktång men lite så här formtång. Jag har hängt upp den så här fint och Patrik han var väldigt skeptisk. Men nu fick han säga att ja, där hänger den och värmer lite grann. Och vi har solcellerna är igång. Så trots att det är lite regn. Men själva den här locktången då. Vad ser du att det drar? Är det den här den 2,7 ampere? Det är så mycket 4,6 där slösar vi just nu. 10,4 ampere just nu när den är igång. Och då har vi satt Vi tar så mycket från batteriet och vi tar så mycket från solcellen. Okay. 34 nu kör vi. Den växlar mycket. Den verkar som den ligger och... Du kan jag köra nu eller? Samtidigt som du håller på eller? Ja. Kör bort till grova. Nej, det kan så dumt. Men det finns väl annat att göra. Stödben och annat. Plocka undan grejer här och så. Typ min kaffe. Ska vi lägga den ner? En fråga jag har till er som tittar. Är ni duktiga på att lägga på överkasten? Men jag måste ändå säga att jag tycker att vi är det. Vi tycker att det är lite fint. Vi är det. Jag är det. Jag är duktig på att sätta på överkasten på sängarna. Gör ni det? Svara i kommentaren. Det är Stockholms. Patrik ska sätta på sig Stockholmskläderna när vi kommer till Borensberg. Är det så där? Det kanske är lite Stureplans nivå där liksom. Bergslussar. Ja, jag har ju lockat håret nu också. Så att... Men jag tror att jag också behöver sätta på mig lite rena kläder. För man har ju gått med de här ett tag. Men jag tog inte med den här kjolen i tvätten. Men ingen som märker det. Det är lite skrynkligt bara. Ja, nu ska vi åka. Nu ska jag göra tömning och fyllning. Ja, tömning och fyllning här i Söderköping är vi. Och vi ska åka till Bergs slussar. Men vi ska också kolla Cloetta. Det fanns ju någon lakritsfabrik här också. Säger de. Det funkar inte för mitt blodtryck.
Nej, men jag kanske. För mitt blodtryck som jag har väldigt lågt blodtryck kanske det funkar. Men vi tar Cloettas. Vi kör Cloettas. Åker dit och kollar. Sen åker vi vidare till Bergs. Eller om det är tvärtom. Jag kommer inte ihåg vilken ordning vart de ligger någonstans. Det vet Patrik. Och sen åker vi till Borensberg. Och där har vi bokat plats. Så då stannar vi där en natt. Men Bergsslussar blir lite spännande för det är ju 7. Var det 7? 7 slussar. Sen en annan sak. Vi måste dementera en sak som Patrik har sagt. Han sa att Söderköping är den första slussen. Men... Nej, och sen sa jag kanske att det är den andra. Men Mem är första. Sen när man kommer till Söderköping lite utanför så ligger en liten sluss. Och sen här inne emot i Söderköping då, i själva centrum, där är tredje slussen. Bra, så nu vet ni det. Så ni behöver inte säga någonting om det. Utan ni behöver inte kommentera att vi har sagt fel, utan då har vi redan ändrat det nu. Ja, vi har rätt ut det. Vi har rätt ut det. Okay. Nej, skriv andras trevliga saker. Har ni varit i Söderköping? Vad tog ni för glass? Jag åt Tokyo och du åt Brooklyn. Väldigt god glass, väldigt mycket glass, väldigt trevligt. Och det vi tycker är trevligt när vi kommer till såna här ställen, det är att det är gott om personal och det är ordning och reda. Det blir liksom avtorkat snabbt på borden så man får plats. Det är inte det att det är liksom lite slött så där ligger kvar grejer och ja, ni kan väl sitta där eller där. Utan då, det är liksom ordning och reda på folk som jobbar. Jag tror det var 6 stycken som höll på och sletar och bara dela ut glassar och tog betalt och alltså servitriser då heter de. Väldigt bra gjort. Snyggt jobbat. Vi väntade 1 timme dock ungefär innan vi fick glassar. Ja, men det var det värt. Men det var kö då, 45 minuter kö, 15 minuter vänta. Sen får man typ stora glassar kan man säga utan överdriva. Smält från stället i... Och sen får man väl... Stora glassar utan att överdriva. Ja, det var ingen överdrift. Verkligen inte. Ja. Då är vi redo för att köra mot Berg. Kolla där. Och sen har vi bokat plats ikväll då på Borensberg. Då har du sagt ja. Så följ med. Nu ska vi backa fram, som Patrik säger. Vi ska tömma gråvatten och backar vi fram. Det var en väldigt bra tömningsyta här. Och här på den här platsen kommer en båt. Jag vet inte. Kommer en båt där nu. Det ringer i telefon och allt ska ske samtidigt här nu. Tror du inte det? Jag ska runt. Ja, nej det går inte. Jag vill bara visa denna. Att här i Söderköping på den här startplatsen så finns det en sån här check-in så att säga. Cleaning, emptying and cleaning station. Men om ditt jobb kunde låta bli att ringa när du är på semester så hade det ju varit mycket trevligare. Så när man fixar sig i håret och det börjar regna. Det är så tråkigt. Den här är ju så bra, den här grejen. Nu ska vi köra runt så vi kan stoppa in den. Det är många som har lämnat här idag. Där har vi en sån här spolmekanism efteråt så att den spolar bort. Gör ordning din stol där också. Är det här jag ska fylla bort vatten nu då? Jag kan göra ordning stolen sen. Irriterande efter att den... Men hur funkar den då? Jaha, så var det. Fantastiskt. Nu ska vi kanske spola rent den här lite. Jag flyttar stolen. Det är mycket meck så här när man ska åka. Då ska vi se om det blir någon skillnad med den här vidvinkellinsen. Annars kan man nästan skippa den för den är ju bara jobbig. Vi provar på det. Ja. Det var lite skillnad. Märks att jag är lite piggare i huvudet idag. Annars hade jag inte lockat håret. Så skönt när man vaknar och det känns lite bättre liksom. Man är bara yes, nu åker vi vidare till nästa ställe. Är man lite dålig så bara
Ni som har varit med om det här, ni vet. Är det någon som har varit med om det så får ni gärna skriva en kommentar om det. Jag skulle gärna prata med någon som har varit med om det. För jag har inte pratat med någon som har den här. Drabbas, nu kommer en geting. Drabbas av den här hjärntröttheten som jag gör. Nu måste jag få ut den här skit också. Oj, under kjolen. Allt. Hallå. Kan du kolla om det verkar fullt där? Jag har en geting i kjolen. Den är här, getingen är här. Okej. Kan du kolla om det är fullt här bara? Kan du se till att den flyger Ja, ut? den är där. Men kan du kolla det? Så. Den väger just info. Nej, ja det är fullt. Viktigare än lapsen än getingar under kjolen. Okay. Jag kan säga att jag kom på att jag måste sätta i handduken. Ja, då kom vi på att det skakar, eller att det låter jättemycket i våran ugn. Så Anna-Karin får fixa det innan vi kör igenom porten här. Vad är handduken som brukar vara där? Där hänger på handdukskroken där den ska hänga. Nej, den ska inte hänga där, den ska ligga i. Men då kan vi under tiden filma lite på den här ställplatsen. Här är bommen ut. Och här borta har vi färskvatten och tömning. Så, är du redo att åka? Ja. Många som har ställt så här och undrat hur kommer man in på den här campingen? Så modern. Den här moderna utkörningen. Förmodligen, precis som våra kabelvänner där, så har de förmodligen modern utkörning. Porten gick upp. Nej men de hade ju åkt. Det är nog förmodligen samma som dem. De trodde att det var öppet här. Och när de kom igår så var det väldigt få platser upptagna. Så jag förstår deras tanke där. Att de tänkte att de åker dit. Och så ställer de sig vid porten och försöker komma in. Men de kom inte in naturligtvis. För de hade inte bokat. Lite regn idag. Lite synd. Tråkigt. Men vi hoppas att det är bättre i Bergs. Eller att det lättar upp här. Mellan Sverige. Så. Här var ju helt fantastiska de här husen här. Ja, riktigt fina. Verandan, kolla. Oj. Jag vill inte vicka på. Nej, men jag sitter här med mikrofonen i kameran. Pratar så högt som jag kan. Där har vi smultronstället där uppe. Väldigt nära ställplatsen. Här har de verkligen tänkt till liksom, och gjort fint. Men kolla blommorna här vid bron. Så skulle det vara i alla städer. Tyvärr är det inte så. Jag tycker att våran nya rondell i Alingsås, den som man kör in i då när man kommer ifrån Göteborg, är för tråkig. Så vi tycker att man ska göra någonting. Och här kommer det lilla tåget. Men vänta då. Låt han passera. Men han kör ju. Han tänker att han ska få köra. Ja, och här blir det intressant. Här kommer inte vi kunna komma fram. Den Volvon där står kanske lite för 10 meter fram till korsningen.
hade precis ett litet trafikkaos här och kameran stod på men det var ingen kamera, ingen video. Så du kan få berätta om vad som hände. Nu har vi ett fönster som vi då inte kan stänga. Ja, jag öppnar det helt. Jag fick ju panik där ni bara gorma om att du inte ser det där klart. Jag trodde han skulle höja den rätt upp i våran bil. Nu har vi ett fönster vi inte får igen. Då har vi fått ett litet problem med det här sidofönstret. Så nu är vi på Fritidsfordon Öst i Linköping. Men jag går bort på en loppis. Ja, problemet löste sig. Förmodligen är det lite för trångt för i den här kanalen här. Så att piggen här fastnar här borta. Och nu fick vi bända upp det med en lång skruvmejsel. Våran verkstadskille här på Fritidsfordon i Öst löste det galant. Nu vågar vi inte öppna det här fönstret med förrän vi är på en verkstad. Okej, nu är vi vid Bergs slussar och vi behöver äta en korv och ta det lugnt och sen går vi och tittar på de här slussarna. Och sen vidare till våran ställplats som vi har bokat i Borensberg. Så får vi liksom bara... när allt bara strular, vad jobbigt det är. Och där har min man fastnat. Det började ju redan i Söderköping när vi skulle åka därifrån. Vi ska köra ut på en smal väg och så ligger en lastbil, en transportbil framför oss. Så vi skulle vänta på den för vi kom inte igenom. Bakom transportbilen kunde inte komma fram för det stod bilar parkerade längs ena sidan. Och så kommer transportkillen tillbaka så han vill inte flytta på oss utan han vill att vi ska försöka köra igenom. Vi går till skogen. Hej! Nu är vi vid Bergs slussar. Och när det gäller Göta kanal så vet ni ju att den påbörjades 1810 och färdigställdes 1832. Så det tog 22 år att bygga den.